Har ni tänkt på hur ni styrs av era behov? Jag tycker själv, om jag får bedöma mig själv, så tycker jag att jag är en person som bevarar mitt humör ganska bra när jag är hungrig. Men jag har ändå så pass mycket självinsikt att jag inte ändå skulle önska att ni frågar någon omkring mig om det är sant. Men jag slås i alla fall om jag handlar på ICA hungrig. Det här har säkert David sett som ju jobbar här. Men att om jag är hungrig och går in, då går jag all in på extra pris på mat med sånt där ät snart märkning. Och ofta så går jag in och tänker att jag behöver ingen korg. Men så plötsligt så har jag famnen full med mycket mer än vad man hinner äta snart. Och sen kommer jag hem och så måste jag laga massa olika matlådor för att sakerna inte alltid går att kombinera så bra. Och sen tar det här till långt in på natten och så måste jag få plats med alla matlådor. Men jag har köpt en till frys så det är lugnt. Men jag har i alla fall insett det, att det här händer inte om jag handlar när jag är mätt. Och i dagens gammaltestamentliga text så möter vi Josef och hans bröder. Och de har åkt långt för att handla mat och de är väldigt hungriga. Och berättelsen om Josef, den är väldigt lång och rik. Vi får följa hans sammanhållna livsberättelse. Och det är egentligen bara David och Mose som vi kan läsa i närheten av lika mycket om i Gamla testamentet. Och i dagens text så är det mot slutet av berättelsen om honom. Och han är den elfte av 12 söner till Jakob som kallas Israel. Och de bor i Kanan. Och Josef, han är pappans favoritson. Han är en av 2 söner födda av favoritfrun Rakel. Och han är bortskämd. Hans mamma har dött och pappa Jakob särbehandlar honom och skämmer bort honom väldigt mycket. Och de äldre bröderna, de stör sig otroligt mycket på honom. Så de tycker att han är odräglig och de vill göra sig av med honom. De slänger ner honom i en brunn och tänker låta honom dö. Men de ångrar sig och säljer honom för några silvermynt. Och så lurar bröderna pappa Jakob att Josef har dött och han blir djupt förtvivlad. Så hamnar Josef som slav i Egypten. Men där vi möter Josef så har han en helt annan position. Då är han upphöjd och har ansvar i Egypten. Han jobbar för självaste farao. Men vägen dit, den är lång och omständig. Josef möter frestelser och han blir fängslad på grund av falska anklagelser. Och han ödmjukas. Gud fostrar Josef och låter svårigheter som han är med om forma honom till att bli en gudfruktig man och ett verktyg i Guds hand. Josef kunde inte ta kredd för något av det som Gud gjorde genom honom. Josef, han tyder med Guds hjälp faraos drömmar. Och de här drömmarna talar om att det kommer komma 7 år som är väldigt bördiga, följt av 7 år med svår missväxt. Och Josef blir satt som styresman över hela Egypten. Han ska ansvar för att hantera den här situationen och samla in stora lager med mat så att landet ska klara svälten. Och i Kanan så är det svår missväxt och Josefs familj svälter. Och Jakob skickar de 10 äldsta bröderna, det vill säga alla kvarvarande utom den här andra som också var Rakels barn Benjamin, för att de ska handla mat i Egypten där han har hört att det finns mycket mat att köpa. Och så kommer bröderna inför Josef som inte ger sig till känna. Josef testar sina bröder och han anklagar dem för att vara spioner. Men de försvarar sig och säger att de är hederliga och redliga. Men om de bara visste vem de hävdar sin redlighet inför. Det var ju för deras lillebror som de hade tänkt att döda. Som de slet av den här fina klädnaden av. Som de slängde ner i en brunn. Som de sålde som slav. Och som de lurade deras pappa att han hade dött. Om de bara visste hur det stod dem i fatet att låtsas vara präktiga. Josef känner dem. Bröderna sa till varandra: detta är straffet för vad vi gjorde mot vår bror. Vi såg hur förtvivlad han var. Han bad om förbarmande, men vi lyssnade inte på honom. Därför har vi nu själva drabbats av denna olycka. Och Ruben, en av bröderna, sa:
Jag sa ju att ni inte skulle göra pojken illa, men ni vill inte höra på och nu kommer vedergällningen för hans blod. De visste inte att Josef förstod vad de sa eftersom han hade talat till dem genom tolk innan. Och Josef blev mycket berörd och han gick undan och grät. Josef sa till bröderna att de måste hämta den yngsta brorsan och bevisa att de är pålitliga. Och om de är det, då kan de få röra sig fritt i landet och handla mer mat. Men så länge behöver en bror stanna kvar i fängelse där. Och hemma i Kanaan så vill Jakob inte ge ifrån sig Benjamin. Han är rädd att förlora honom också. Men så tar den mat slut som bröderna fick med sig och han är tvungen att gå med på Josefs krav. De svalt och de var tvungna att söka hjälp. En av bröderna, Juda, han försäkrar pappa Jakob om att Benjamin kommer komma hem igen. Det ska han själv se till. Och han ansvarar för det här med sitt eget liv som insats. Så kommer bröderna till Egypten där Josef bjuder på middag. Och han blir väldigt berörd av att se sina bröder och speciellt Benjamin. Och när de återigen ska åka fullastade med mat, då gömmer Josef en silverservis i Benjamins säck. Och så strax innan avfärd, eller efter avfärd, så anklagar han dem för stöld. Och vakterna finner silverkärlen i hans väska. Och då säger Josef att den skyldige måste stanna som slav hos honom. Men Juda, som har lovat pappa Jakob att han ska komma hem välbehållen, säger då, ta mig istället. Han förklarar att deras pappa skulle gå sönder av förkrosselse. Han skulle gå under och inte klara av att förlora Benjamin. Och då blir Josef så berörd att han inte längre kan dölja sin identitet. Och han ger sig till känna och gråter högljutt. Han säger, jag är Josef, er bror, som ni sålde till Egypten. Men var inte bedrövade för att ni sålde mig hit och förebrå er ingenting. Det var för att rädda liv som Gud skickade mig hit före er. Gud skickade mig före er för att trygga er fortlevnad på jorden och för att bevara er vid liv och rädda många. Josef ger sig till känna när de kommer utan att vara präktiga. De hävdar inte längre sin redlighet eller visar upp hur duktiga de är, utan Josef ger sig till känna när de kommer med sina behov i ödmjukhet, när de har omvänt sig. Och det som fick dem att söka sig till Egypten var att det var där de kunde få hjälp och de kunde få det de behövde. Det var deras hunger, de led brist. Och Gud vill använda det som är svårt i våra liv. I det blir vi beroende av honom. Han vill att vi i vår hungersnöd ska vända oss till honom. Och Jesus, han är bra på att tala strängt till de som tror sig kunna komma inför Gud med sina förtjänster. Men han är också snabb att säga till de lidande och ödmjuka att deras synder är förlåtna. Gud vill uppenbara sig för den som kommer med sina behov. Vad i våra liv är hungersnöd eller torka? Vänder vi oss till Gud i det? Var går vi med våra behov? Söker vi den som har förnödenheter och mat? Den som kan mätta vår hunger, möta våra behov? Till Jesus som säger att den som dricker av hans vatten aldrig mer ska törsta. Och att den som tar emot av det han ger tar emot honom själv. Vilken är hungersnöden i ditt liv? Mitt i den är du kallad att söka Gud. Josef ger bröderna allt de behöver och de hämtar även Jakob och hela familjen till Egypten där de får leva gott. Och liksom Josef möter bröderna och säger, jag är Josef, er bror, så har vi en broder som möter oss. Jesus blev liksom Josef förrådd och såld för silverslantar. Han blev liksom Josef oskyldigt fängslad. Jesus blev den som blev oskyldigt straffad för vår skull. Men Jesus inte bara riskerade sitt liv och fängslades. Han betalade helt och hållet med sitt liv, vårt fulla straffvärde. Och Gud kan använda det som ser ut att vara ett nederlag. Det svåra,
Och det ser vi tydligast i korset. Korset är en förnedrande, plågsam avrättningsmetod. Och det som såg ut som att det skulle bli det största misslyckandet man kan tänka sig. Att vår Gud, han som skulle föreställa Guds son, kung och allsmäktig och frälsare, hänger ensam och naken och övergiven, korsfäst. Men det som såg ut att vara ett fruktansvärt nederlag fick bli den största segern, Guds plan för att rädda många. Och Kristi död och uppståndelse innebär att syndens och dödens makt är bruten och att vi kan ha relation till Gudfadern. Vi får förlåtelse och upprättelse. Och välkomnas som medlemmar i Guds familj och medborgare i hans rike. Och vi kan frimodigt komma inför Gud med våra behov. Och även Josefs bror Juda pekar mot Jesus med sitt handlande. Han tar på sig ansvaret för att Benjamin ska få komma hem igen. Han offrar sin gemenskap med sin far för att få hem lillebror. Och lillebrorsan ska få ett straff, men Juda går in i hans ställe och offrar sig för att förena familjen igen. Och långt senare då föds Jesus i Judas stam. Och han är vår bror som fullt ut offrar sin gemenskap med fadern för att vi, hans barn, ska få komma hem igen, för att vi inte ska behöva ta straffet. Och lidande är alltid just ett lidande, men inte ens det är utanför Guds hand och makt. Och vi är inte ensamma. Att fästa blicken på Jesus, vårt hopp, kan ge oss perspektiv på oss själva, på vår strävan att kräva vår rätt och få den upprättelse som vi tycker att vi förtjänar. Och det kan få bli mindre viktigt och Jesus får bli mer viktig. Och vi vet att vi har en Gud som ser oss i lidandet. Och vi vet att en dag i himlen kommer han att torka alla tårar. I uppenbarelseboken kan vi läsa om vårt framtidshopp. Och han ska torka alla tårar från deras ögon. Döden ska inte finnas mer. Och ingen sorg och ingen klagan. Och ingen smärta ska finnas mer. Till det som en gång var är borta. Och han som satt på tronen sade: se, jag gör allting nytt. Det har skett. Jag är A och O, början och slutet. Jag ska låta den som törstar dricka fritt ur källan med livets vatten. Gud använder vår nöd för att rädda oss. Gud använder vår hungersnöd. Den kan driva oss till honom. Och Gud använder även misslyckanden och trasigheter. För där kan vi vända oss till honom. I våra behov vill han möta oss och ge sig till känna. Och han har smakat övergivenhet och anklagelse, besvikelse och lidande. Och han har skilts från sin far för att vi ska komma hem. Och han säger: jag är er broder. Och Jesus har liksom Josef det välställt med kungen, med Herren. För liksom Josefs familj fick vandra från hungersnöd och ta med boskapet till platser där det fanns bete, så kan vi läsa i Psaltaren 23 att han för oss på vall på gröna ängar. Han för oss till vatten där vi finner ro. Och Jesus ger sig till känna genom sitt ord. Han säger till oss att jag är Jesus, er broder. Inte när vi visar hur redliga vi är, utan när vi förstår vår skuld. Och vill ta emot i vår nöd. Vi behöver inte fylla upp med massor av onödiga matinköp som egentligen inte är det vi behöver. Eller det vi saknar. Han möter inte alltid våra förväntningar, men han möter våra djupaste behov. Och jag tänker på min farmor Gördis som inte lever idag. Hon växte upp i ett varmt kristet hem och har firat mässa många gånger genom sitt långa liv. Hon var van att fira mässa. Hon hade cancer och hon hade mycket smärta. Hon hade många metastaser, så
på slutet av hennes liv så var det inte så mycket kvar av henne. Och det hade inte blivit så mycket kyrkobesök på slutet för att farfar hade sedan ett par år inte, han körde in, hade slutat köra bil. Och till slut så kom den tid när farmors dagar var räknade. Och hon var väldigt trött och skör. Så jag och mina föräldrar, vi åkte upp till Norrland där hon bodde. Och så tog vi avsked av henne vid hennes sjukhussäng. Och så en av de sista dagarna som farmor levde, då sa hon att hon längtade efter att få höra orden "för dig utgiven". För dig utgiven. Och då var det inte så mycket kvar av farmor och inte heller av hennes tid. Hon hade haft mycket ont. Men hon visste någonting om vad det innebar att fira mässa, att få höra löftesorden "för dig utgiven". Att få ta emot det som svarar mot våra verkliga behov. Och vi fick fira en mycket enkel mässa tillsammans. Och Gud möter oss i sitt ord. Han möter oss i gudstjänst. Han är här just nu. Och vi ska också även snart få fira mässa. Och då får vi komma med vår hunger. Och vi får ta emot det som han vill ge. Och vi får återvända oss till den som säger till oss i vår svält, i vår hungersnöd, i vårt lidande, i våra behov, att jag är er broder. Och han har ett förråd med det som vi behöver för att leva. Och det här förrådet sinar inte när det är torka i våra liv, utan han har så att det räcker. Och han vill ge sig till känna när vi kommer, inte för att visa upp oss, utan med våra behov. Och vi får ta emot honom själv.